Stefan Isisaki med frisparken. Ja, det är 1-0. Det är Kirpic som presenterar sig. Och han är här för att göra mål, Kirpic. Och han gör mål också i sin första match i A-laget. Och Suljman Kirpic nickar in 1-0 för hemmalaget. Och som sagt, det där målet har hängt lite i luften här en tid. Och han är stark i luftrummet här, Kirpic. Och trycker in den här bollen på ett väldigt fint sätt. Det var målrika matcher när de här lagen möttes under fjolårssäsongen. Kirpic, här kommer Henok Goitom i mål! Och då är det 1-0 AIK i den 12:e minuten. Henok Goitom. Och det är ju Blas på Friends. Och när Henok Goitom nu är tillbaka i AIK-tröjan och också får göra mål i genrepet. Förstås jätteskönt för Henok. När bollen går mot Kirpic. Och det här nykomponerade anfallsparet ligger bakom ledningsmålet. När Goitom trycker dit den här bollen. Ett skönt mål för Goitom inför allsvenska premiären. En snabbslagen hörna. Och här var inte de med riktigt Norrköping. Och då nickar AIK in 2-0 via Nils-Erik Johansson. Efter slarv då i Norrköping som inte alls var med på den här snabbslagna hörnan. Och i den 88:e minuten så kan Nils-Erik Johansson göra 2-0 för AIK. Där gick det undan. Och Hauksson skarvar bollen perfekt till Nils-Erik Johansson. Och det är ingen offside eftersom Marcus Falk Olander står nere vid ena stolpen.